Men man kan ju börja med att fråga så här. Om man säger gammalkil till dig, ja, vad tänker du på då? Då tänker jag på orgen naturligtvis och kyrkan. Men när jag var i min ungdom, när jag var så enormt entusiastisk för det här, då hade jag liksom, bara jag kom inom socknens gränser så tänkte jag så här, tänk vilka lyckliga, men alla måste ju vara lika uppfyllda utav orgen här i gammalkil. Så småningom så nyktrade jag väl till och insåg att alla brydde sig väl inte om orgen lika mycket som jag och som andra friks. Vilket år hörde du instrumentet och träffade på det första gången? Ja, första gången jag kom hit och hörde den första gången och såg den första gången, det var, jag tror det var 1951 var det väl, när Albert Schweitzer var här och gav en konsert. Och då åkte vi ut därför att min bror hade en klasskamrat som var väldigt engagerad i Schweitzer. Och så satt man här nere i en kyrka som var snokfull med folk. Och till att börja med spelade kantorn här, som heter Kantor Johansson, lite grann. Och sen så gav då Schweitzer en konsert. Och mitt intryck då var ju naturligtvis, jag var ju inte gammal då. Jag tyckte att det lät väldigt taktiligt, lite långsamt sådär. Så att jag var väl inte sådär att jag tände på det sådär som man. Men efter det, när kan ha slutat, så rusade folk hit för att komma upp och träffa honom. Och den som var arrangerade skötte det här lite grann, det var en präst i Linköping som hette Tigerström. Och han var alldeles förtvivlad och försökte stoppa de här massorna av folk som tänkte på. Det gick ju inte alls. Och jag lyckades komma hit upp också. Och så tänkte jag, nu ska jag be om hans autograf. Och jag hade inget intresse för autografsamling, men nu tänkte jag ska jag ha det. Och då, vad ska han skriva på? Jag knyckte ett litet häfte som heter Den svenska mässan här som låg. Och så kom jag fram och så fick jag, en mycket vänlig person som sa något sådär vänligt om att det var en unge man och sånt där. Och så skrev han snällt sitt namn. Och det var ju någonting märkvärdigt tyckte man då när man var 13 år eller vad det var ungefär. Vad var orgen i för kondition och status då? Ja, då var den ganska bra, därför den var ju inte, den hade restaurerats 1948-49 och det var Frobenius i Danmark som hade gjort det, och det var en restaurering som faktiskt var mycket pietetsfull, märkvärdigt nog. De hade gjort en del tidigare, till exempel Malmö, Sankt Per, alltså P3 Genasorgen. Och vad de gjorde här var att de återställde förändringar som hade gjorts på 1860-talet. Och till exempel att man hade register som var okopplade, här man gjort delade igen och så vidare. Och stämmor som var omflyttade, var lite grann så där, men inte något radikalt. Och sen hade man gjort en ny mixtur, för den gamla fanns inte kvar. Och den var helt totalt annorlunda än hela året, för när man drog ut den mixturen, jag minns den satt här någonstans. Och det fanns ingen ordentlig skylt där en gång, utan de hade satt i en pappskiva som det stod med blyers mixtur på. Om man drog ut den, då var det som man fick ett haglad i ansiktet på något sätt. En sån där riktigt dansk orgelrörelsemixtur som totalt slog ihjäl klangen i övrigt i orgeln. Så det lärde man sig att den skulle man inte använda helt enkelt, för då försvann skärmen i orgen. Men så i övrigt, den var alltså i god kondition. Det var lite svår att spela på, därför att mekaniken, som ju är original helt och hållet, i huvudverket så gick tangenterna så djupt, övertangenterna gick så djupt så de gick lite grann under tangenternas yta, vilket gjorde att det var väldigt lätt att spela fel. Men det rättades till då när orgeln restaurerades senaste gången av Åkerman och Lund. Och då var det Carl Gustav Levenhoff som,
som hade gjort programmet och som kunde lösa den frågan på ett sätt som kunde accepteras från antikvarisk synpunkt. Det var egentligen bara det, om jag inte minns fel, att man flyttade vågbalken en aning åt det här hållet. Man bytte egentligen hela det vågbalkssättet mot ett som var balanserat. Och det var väl också för att inte behöva göra ingreppen i originalbalken. Ja, utväxling. Så att den stod magasinerad in i originalen, den gamla, och så satte man dit en ny. Utan då behövde man inte göra några ingrepp, utan man kunde ta bort med spikar jätteenkelt. Ungefär som man byter däck på bilen. Nu har vi sommar, det kunde bli vinterhjul. Så att det går att byta tillbaka. Så vill du ha det där svårspelande ska vi sätta, kan man sätta tillbaka det? Ja. Ja, men det var besvärligt, för det minns jag också då när man kom hit och fastnade mellan den övertangenterna. Jo, de många organister som kom hit och spelade ganska mycket fel, det blir suddigt spel. Sen var det en sak som var också, orgeln ansågs vara att den var lite matt sådär, det var i klangen. Och det berodde ju på att Frobenius hade sänkt lufttrycket ganska radikalt. Jag kommer inte ihåg hur mycket det var, men det var en mer rejäl sänkning. Och Valdemar Åhlén, som då var kontrollant 1948, han skrev i sitt avsynningsutlåtande, så skrev han: för att ytterligare kultivera klangen, för att ytterligare kultivera klangen, sänktes lufttrycket från 85 till 65 mm eller något sånt. Och då klart att då blev det en annan klang än vad det var tidigare. Så Einar Risi var väldigt kritisk mot den åtgärden och anser hela tiden att det borde höjas lufttrycket igen till en nivå som var lämplig, som där den verkligen klingade och inte bara viskade fram. Och sen då gjordes det en renovering, den senaste, utav Åkerman och Lund. Ja, just det. Och det var, då var det ju det viktigaste då, det var ju dels att få komma till lite tillrätta med det här. Men det var också att luften var inte riktigt bra. Och det berodde på att Frobenius hade monterat såna här stötdämpare. Inte fjäderbälgar, utan stötdämpare med fjädrar för att eliminera svankningar. Och jag har aldrig tänkt så mycket på att det, men Carl Gustav Barth var väldigt bestämd att de måste bort, därför det påverkade luften väldigt starkt. Så de kom bort och det blev väldigt bra. Det var inga problem med luften alls, utan spelar man på rätt sätt på den här orgeln och spelar med luften och inte mot, så är det en utmärkt luftförsörjning nu. Så det var en viktig sak. Och så var det då en ny mixtur förstås, som, och lite mer, vad kommer du ihåg mera utav vilka åtgärder det var egentligen? Det var annars sedvanliga, ja, mindre reparationsåtgärder. Lite av en kompromiss med det, man faktiskt byggde ut pedalen, som ju är från original upp till A0, vill jag minnas. Den hade byggts ut vid något tillfälle tidigare, men det hade inte gjort säkert, ja, det var väl då på 40-talet, men det var inte säkert. Hade byggt ut den ända upp till F. Var det upp till F? Ja, F. Och då gjorde man ändå en kompromiss med det, dels för att göra det mera i den linjen, alltså Schelinskt. Man vet ju hur Schelin byggde det, facit finns ju här. Så bittillverkningen är mera i den linjen, väderlådan är tillverkad så, som en Schelinsk förlängning av den egna. Ja, ja. Fast då gjorde man det ändå inte helt ända upp till F. Därför att, jag vet inte varför, förmodligen var det platsskäl om man då skulle gå helt på hur det var. Man ser tillbyggnaden på baksidan. Och den håller sig inom ramarna för det som var tillbyggt förut. Att det var att bygga ut det här, att den var utbyggd till F utav Frobenius, det stred ju helt emot den svenska orget. Så det fanns inga sådana stora omfång normalt, utan det var högst till D man hade. Nu kom jag på en sak till som gjordes, och det är ju den här vädersvällan. Ja, ja, som ju är alldeles unik, som bevarad företeelse i svensk tradition. Den måste du demonstrera. Det finns, har funnits på flera håll, men jag kan inte använda den. Men det hörs ju, någon som kan använda den, det hörs ju på inspelningen. Nu är frågan om fläkten är på, ja, det.
Och den funkar på andra manualen. Vi hörde den med Voxumanan förut på inspelningen, så vi kan ta den principaliska. Och det är en ventil, en spärrventil som fungerar omvänt kan man säga, in i väderröret. Vi kan gå bak och titta på det sen. I väderröret upp till öververket. Så om man håller in tangenten, slår an den här uppe. Med. Så kan man strypa lufttillförseln. Eller skapa ett vibrato. Varför vill man skapa ett sånt vibrato för det? Varför vill man strypa lufttillförseln? Man skulle kunna dämpa, låta tonen lite sjunka ner bort så där. Och när den där rekonstrueras så var man väl lite osäker, men så kom det fram ett foto. Var det du som hittade eller var det Carl Gustav? Det var Carl Gustav som hittade. Jag kan hämta fram bilden. Ja, Albert Schweitzer sitter här på bänken och då ser man den där lilla pedalen där. Den fanns inte kvar, men då fanns den kvar med hans besök. Och så att då hade man... Här ser man Albert Schweitzer sittande på den bänken som står här och... Just på det fotot ser man... Nej, på den syns den inte. Däremot så syns en annan låda. Där borta är ytterligare en sån pedal som har suttit där. Men den var för svällfunktionen. Ja, det fanns en svällare som påstås vara som en låda som sänktes ner över vissa delar åtminstone av öververkets pipverk. Men den tycks ha försvunnit på ett väldigt tidigt stadium, för det var allt för spektakulärt. Klumpigt förmodligen och svårhanterligt från vårdsynpunkt. Men spåren efter den där inrättningen syntes ju på baksidan och inne i orgelhuset. Man ser spikhål var det har gått ledningar och så. Så att slutledningen blev väl, om det fanns ytterligare något foto, det kommer jag inte ihåg. Visar att den bör ha suttit där, den där pedalen. Och det finns beskrivet, för att det fanns i orgeln i Lundsund, i Kristinehamn. Där byggdes det till en sån där vädersvällare som den heter. Och det, då säger som svällare, ja svällare, då tänker ju vi på dynamisk klangsvällning. Mm. Men den beskrivs på ett sätt som man kan tro att det kan ha varit mer av tremulering i funktionen. Men det är lite ovisst vad källorna menar där. Om ni skulle beskriva den här orgen och dess klang i rummet och så vidare. Hur skulle ni beskriva det för någon som uppskattar orglar men som kanske inte kan jättemycket om det? Ja, det var svårt. Den har ju en... Förlåt. Som jag uppfattade, när jag kommer hit, om jag bara har kort tid, så räcker det i princip för min del att för att få känslan av vad gammalkil är det att dra principal 8 och sen ett C-dur-ackord rätt upp och ner. Hela den här tonansatsen förskör i tonansatsen och så när själva klangen kommer, en varm, rund och lite transparent klang med en del sido. Brus. All luft blir inte effektiv klang, utan det finns en generöst flöde som inte ger tonbildning alltihop, utan det... Plus att tempereringen, stämningen gör ju att det blir en sån fantastisk fräschör och, som jag uppfattar, lite transparens. Ja, det var en av de viktiga sakerna i den senaste restaureringen, att man stämde den i Sjölins. Den så kallade Sjölin-temperaturen, alltså den som domkyrkoorganisten McLean har beskrivit, att så här stämde Sjölin sina orglar. 1802 tror jag det var han skrev det, och den här är ju byggd 1806, så då finns ju rätt gott att komma att den här förmodligen var stämd så. Så det betyder ju också väldigt mycket för klangen, kan man säga. Men det här var bara min sån här väldigt enkla bild av gammalkilsorgeln, men den är ju så väldigt mycket mer än bara min uppfattning. Jag tycker det framgick ju väldigt bra här när Sitzer Defri spelade, vilken enorm rikedom det är på möjligheter och klanger. Den är då 28, eller 26 eller 28 stämmer. Den är, på något sätt, den tar aldrig slut. Det kommer allt, man kan alltid hitta nya
klanger och nya organister som kommer. Och duktiga organister kan leta fram saker som att oj, kan det här vara, fanns det också? Och så vidare. Så att den har denna riktning. Och flöjterna är ju helt underbara, i synnerhet som Zitze sa, det här öppna flöjten upp i öververket. Mm. Det var faktiskt så att det var lite av en specialitet för Sjölin vid den här tiden. Han byggde upp en någon sån här öppen flöjt diskant. Och nere i Nässjö gamla kyrka, Sjölinorgeln, där finns en sådan flöjt. Och Koretskis berättade för mig att han, när han var i Sverige, och så besökte han Nässjö gamla kyrka, och det var en flöjt som var fullständigt osannolikt vacker. Så det lindes han ännu vid 80 års ålder. Så alltså. Ja, så kan man väl kanske säga vad som medverkar till den här orgens klang som ju är både, den har både poesi, gravitet och briljans. Så är det ju kyrkans väldigt fina akustik. Och där är vi jättelyckliga att vi har så många sådana här kyrkor från sent 1700-tal och tidigt 1800-tal, när kyrkorna gjordes som predikorum. Och då var det ju tre saker som måste finnas i kyrka: altare, predikstol, orgel. Och det är de tre storheterna som samspelar här. Och här är det då orgelbyggare Sjölin, och så har vi altartalet av Per Hörberg, som är en av de finaste han har gjort. Och sen är det väl Berggren som har gjort predikstolen. Ja, det vågar jag inte säga. Det är Sörling eller något. Det är de här byggmästaren. Ja, i vilket fall som helst. Så att de här stora vita kyrkorna, det är lite av våra favoriter, eller hur? För där finns jo, det. Där. Ja, och det är nästan alltid en fin musikrum, inte bara för orgel utan kör och ensemble och sång. Och alternativet till de här, det är ju egentligen de medeltida kyrkorna, ja, som ju fanns i mängd här och som ersattes med den här typen av utbyggd och moderniserad kyrka ganska tidigt i Linköpings stift, och i synnerhet på slätten här där man hade råd och det fanns skäl att göra det. Och det började ju tidigt under 1750-talet redan. Ungefär samtidigt som den här orgeln så byggde ju Sjölin orgeln i Ekebyborna, ja, som ju kan utgöra ett ganska bra exempel på den medeltida kyrkan där man har försökt och lyckats väl att få in en orgel. Men man märker också att det här rummet görs ju så, ja, fantastiskt tydligt och klart till en orgels fördel. Och här är ju den här arkitekturen som den här orgeln, det är ju Sjölin som ritade det mesta av sina orgelfasader själv. Och det stämmer ju så utomordentligt väl med hela den här nyklassicistiska arkitekturen som den här kyrkointeriören representerar. Den är ju invändigt mycket proffsig, utvändigt kan man tycka att den ser lite bondsk ut, kyrkan, men invändigt är glansfull. Vi befinner oss vid Carl Gustav Lewenhaupts grav. Vem var Carl Gustav? Ja, han var ju en väldigt duktig, mycket begåvad orgelmänniska kan man säga. Jag lärde känna honom på Riksantikvarieämbetet. Det var en kollega som kom och sa att jag har en bekant som heter Carl Gustav Lewenhaupt och han vill gärna komma. Han är väldigt intresserad av orglar och vill gärna komma och träffa dig. Och han är välkommen, när han kom och vi satte igång och pratade och vi fann att vi hade oerhört, att vi befann oss på samma våglängd omedelbart, och att han hade gjort erfarenheter i sitt orgelintresse som jag också hade gjort. Vi hade samma uppfattningar om organister och orglar och så vidare. Och han var väldigt tyckte det skulle vara väldigt roligt att jobba med orglar. Han var fortfarande inte, han var student men inte utbildad ännu i något annat. Så att ja, det första som blev, det blev att vi hade lite inventeringsjobb som han kunde komma och ta hand om.
Och det gjorde han fantastiskt bra. Han la upp hela en idé hur det skulle vara. Han gjorde en blankett. Och så, ja, det allra bästa var att han sen gjorde inventeringen också. Hela Småland, alla orlar i Småland, alla i Sörmland och en del också nere i Skåne och Halland. Han blev inte färdig med Halland. Och sen så var han ju, men det som var ju hans allra bästa sida var ju att han hade ett så fantastiskt sinne för orgeln som instrument och som för orgelklangen, och att han kämpade väldigt mycket för att lära sig spela orgel, men hade svårt därför han hade inte, en del människor har ju en teknik som omedelbart går, inga problem, men Carl Gustaf hade, fick kämpa, men han kämpade verkligen och spelade allra bäst när han kunde improvisera och spela så att säga koralförspel och sådär. För att han blev då kyrkomusiker, han tog kantorsexamen och han sökte och fick jag tror det första vikariatet nere i Kisa, vilket var ett stort steg framåt, och då fick han också tillgång till Västra Eneby fantastiska orgel från 1852 och Nordströmsorgeln, ett av våra allra bästa instrument som han spelade mycket ofta på och satte mycket högt. Så gjorde vi då en del, ja inte en del, många orgelresor tillsammans, och han började också då att göra, han hjälpte mig med vissa handlingar, vissa ärenden eller vissa utredningar kan man säga. Så att kunde då ta över och åka ut och gå igenom en orgel, göra ett restaureringsprogram som var mycket bra och småningom utmärkt föredömligt kan man säga. Och så småningom så etablerade han sig som en självständig orgelkonsult. Han jobbade åt oss mycket, men han var väldigt angelägen om att vara, jobba självständigt och inte så att säga bunden av myndighetens, riksantikvarieämbetets lite torra byråkrati. Och där gjorde han ju en fantastisk nytta, och han hade samtidigt som så jobbade han som kyrkomusiker på olika ställen och även körledare och sådär. Men som sagt, som musiker var han allra bäst när han fick sitta vid orgeln och improvisera, och då försjönk han liksom in i musiken och kunde få orlan att klinga som enastående.